Skådeplatsen är skolköket i Sofia folkskola i Stockholm och de agerande pojkar i 14-15 års åldern. Med stor framgång har man de senaste åren haft pojkar i skolkök. Grabbarna får välja mellan detta och metall och träslöjd. Fröken Elsa Haglund är den på vars skuldror ansvaret vilar att inviga killarna i matlagningens mysterier och finesser. För dagen tillreds köttsoppa och plättar, äppeltårta och skräddarkakor. Äppelbitarna läggs här på plats med yttersta omsorg. Fast klämmer man eleverna på pulsen en smula så får man veta att det är skarpare att äta käket än att laga det. En fullt begriplig synpunkt. Emellertid räknar fröken Haglund med att grabbarna genom den här undervisningen ska få lite mer respekt för det som de nu kallar fruntimmersgöra. Kanske rent av i en framtid när de kärat ner sig i en nu så föraktlig jänta och gift sig och satt bo, de då har den riktiga uppfattningen om en kvinnas plikter och insatser i hem och hushåll. Jag hoppas att min hustru får tillfälle höra dessa av verklig känsla och övertygelse burna visdomsord. Som sagt va. Intervjuade om diskningens behag uttalade dock eleverna den åsikten att jobbet var knasigt. Det var närmast herr Sven Karlsson som stod för utlåtandet i frågan. När läckerheterna börjar bli färdiga stiger egendomligt nog också elevernas intresse i anmärkningsvärd grad. Det är visserligen en djärv förmodan, men kan detta möjligen bero på att lektionerna avslutas med allmänt förtärande av tillagningarna? Matbrödet, skräddarkakorna, är färdiggräddat. Grättning av plättar. Det tycks av någon anledning ha blivit kall på limpdegen. Det hela påminner betänkligt om en leverans tapetklister till något nybygge. Från sin observationspost ilar i sinom tid fröken Haglund till undsättning och klisterprinsen får veta att han haft för stark värme. Sven Karlsson har ett mycket effektivt sätt att konstatera om plättarna är färdiggräddade eller ej. Förresten är det strängt förbjudet att provsmaka just denna populära rätt. Ett förbud som orubbligt respekteras.